You've been a naughty boy. Ja, hallå där alla lyssnare. Det är Kjell som talar och jag sitter i Tobias Örjefalls kök med en kopp kaffe och med mig har jag Tobias. Hur är läget? Tabes. Tabes. Ja, det, vi kör på det. Det är det jag heter. Ja, Tabes. Ja, min mamma kallar mig inte Tabes kan man säga, men... men det hade varit king. Ja, det hade varit kul. Min mamma kallar faktiskt mig Kjell, även om jag heter det efternamn. Ja, är det så? Mm. Alla i din släkt måste heta Kjell. Ja, men det är bara jag som har fått smeknamnet, typ. Jaha. Okay. Så det har fastnat. Ja, ja. Nej, men du frågar, läget är bra. Trött. Mm. Ja, ja. Det var ju fredag igår, det är lördag som vanligt, kan man säga. Yes, precis. Och det vart en ganska sen kväll. Ja, vi båda två lite sletna. Mm. Men det var kul igår. Ja, det var sån här bartömning på kåren när vi var ute. Precis. Och det var ändå så, alltså jag hade inte druckit så många eller så där, men fy vad jag svettades. Alltså ja. Gud förbannat. Det blir så varmt på den här, så ska man gå för... Oj, nu rapar jag nästan rätt i nyckeln. Ja, usch. Ja, ja. Varfyllig rap. Men alltså när man svettas, man har skjorta på sig och jeans, så kan man gå fram till någon brud liksom. Mm. Helt, ja det är svårt alltså. Ja. Alltså jag gjorde den här klassiska, trodde jag var typ så, alltså man tror ju ändå att man inte ser svettig ut. Ja. Jag tror alltid det. Och sen så gjorde jag såhär, hittade jag någon brud som bara, aldrig sett henne, hon går inte på skolan. Och så bara, gjorde jag såhär, kolla in, du vet, man går såhär från head to toe. Bara, och så kollade hon på mig. Och så typ så skrattade hon, jag bara, och då såhär, för att antingen, jag vet fortfarande inte om att hon var generad eller att hon skrattade att jag såg ut som, jag vet inte, någon sån hobo typ style. Men det var i alla fall roligt, men två sekunder senare så dök hennes pojkvän upp och hon bara, kramade han. Jag bara, god damn, varför är alla brudar utan pojkvän? Ja, det är sjukt, mycket pojkvän när, i båda, ja men i båda kretsar just nu. Ja. Men vi är det konstigt för vi har fan inte många kompisar som är ihop. Men ändå, nej, exakt. Men ändå har alla brudar en pojkvän. Ja, alla, ja exakt. Det är någon sorts catch 22. Ja. Om vi säger upp vänskapen med alla kompisar, vad händer? Blir, eller jag vet inte. Vart ska du? Ja, nej, jag vet inte. Men alltså jag menar, om alla tjejer har pojkvänner, men vi känner ingen som har flickvän, det är därför det blir lite... Där blir det ju konstigt. Ja, faktiskt. Ja. Men det är oftast... Jag hatar när det är de här äldre pojkvännerna som är 10 år äldre. Ja, ha assnygga flickvänner. Ja, som jag kommer ihåg när jag gick på gymnasiet. Då hade vi den snyggaste tjejen i klassen var förlovad med en 32-åring. Det var ju nästan barnarov liksom. Sånt är så hopplöst. Ja, det är, fast det är helt galet egentligen man har sett så här. Ja. Fast jag höll på att säga att nu är han ju king, så här. Alltså, nu höll jag på att rapa. Men på något sätt så här, det går ifrån att man bara är avundsjuk tills man så här, mer och mer bara, det är kanske han som har fattat. Mm. Vem vet, vi kanske står om 10 år på en gymnasieskola med flickvän. Ja. Vi ska inte säga för mycket. Nej, exakt. Det är ganska sjukt. Vad har du gjort i veckan då? Du har... Var det en vända till Stockholm tisdag, onsdag, hälsa på syrran. Träffa ja, lite folk man känner där nere och så ja, jobba lite. Köpt en PC. Beställt en PC. Jag kan ju ingen PC, så var det typ min polare som pekade ut en riktig sån här PC-kille. Som bara, ah, men den här är bra. Och så beställde jag den och så får vi se. Så typ vart det så här orolig för typ 2 sekunder senare när jag skrev så här, twittrade ut länken till vilken PC det var. Mm. Så skrev han bara, ja, men den här PC:n kommer inte klara av Battlefield på 1080p med typ 60 frames per second. Jag bara, shit! Och det är det du vill lira på din... Ja, jag vill. Jag ska spela bara på PC:n. Jag ska ha kvar mina Macs, mina Apples-produkter sen. Men jag ska gamea på PC:n som fan. Mm. Ja, men det är mycket roligare att spela Battlefield på PC alltså. Är det alltså när man växte upp med det, man lirade CS och skit. Ja, 1942, jävligt roligt. Ja, så det, men jag får se, annars har jag gjort? Dirt free. Tränat mycket, för jag var ju förkyld för någon vecka sedan, nu kommer jag back in shape. Spelat Dirt 3 lite grann, inte så asmycket, det är svårt tror jag, det är ganska svårt bilspel kan man säga. Ja, men det är roligt för att det är svårt för en utmaning så här. Det är nästan som att jag vill testa det sen att vi har spelat in. Det kan vi göra. Vi ska försöka pariser också. Ja, pariser, så jäkla gött. Jag måste bara säga, jag på tal om ingenting, jag läste en jäkligt fin recension, eller vad man ska säga, ett bedöm, vad heter det? Omdöme om våran podcast. Så var det en som sa,
att han gillar podcasten just för att man får som så här sitta med och hänga med som i ett fikasnack. Det är inte som så här. Jag ser det på något sätt att man sitter i en ring och snackar istället för att man har en högtalare och står och skjuter ut ett budskap på något. Precis, sätt. Ja. Så att men om man då inte gillar att sitta i en ring och snacka kanske inte det är rätt podcast. Nej, ja, det är jäkligt skönt. Det är det vi siktar på. Vi har fått jättekul att många mejlar in. Fortsätt göra det till tapespodcast@gmail. Det vi vill ha in är väl .com, ja. Lite dilemman och sånt. Dilemman, förslag vi ska snacka om. Och alltså det roliga är att hälften av alla förslag är ju brudar. Ja. Brudar eller ja, du, eller sex. Innan vi spelade in så satte du det vid Facebook och så skrev du till på din sajt eller din så här profil att vi ska snacka eller ska göra podcast vad vi när vi snackar om. Mm. Och 95% brudar eller boobs. Boobs, ja. Det roliga är vi. Men vi kommer komma in på det. Ja. Så vi kan väl avvakta med det lite tag. Men på tal om Facebook, tar du någon statusteori igen? Ja, alltså egentligen så här, jag är ju, alltså Facebook är ju awesome, det är ju asroligt tycker jag. Fast jag tycker Twitter snäppet vassare. Fast är det? Alltså, ja. Så här, jag vet inte, det är två olika. Jag är ju på Twitter, eller på Facebook är ju mig själv och så har jag min Facebook tips grej och SMS. Ja, det fick jag. Vem är det från? Från Fredrik Scherman, en kompis. Som skrev till mig, för fasen, nu börjar man bli nervös. Jag tror han hänvisar till att det är Champions League-finaler då. Och både han och jag är väldigt, väldigt stora United-supportrar. Men jag svarar Fredrik sen. Vart ja, var vi? Han kan vänta. Ja. Vem var så? Ja, vi var på Twitter, hade du, eller på Facebook har du ju tapes. Ja, exakt, har tapes. Och sen har man ju den här privata profilen som man... Alltså egentligen handlar ju Facebook om... Så här, det är ju alltså face som face, vad heter det, face mash som du börjar med att man ska leta efter någon. Man ska ju, det är ju handlar om sex, det handlar om att hitta brudar som är snygga, kolla om de har relationship status och ja typ börja lägga på dem och vart de är och vad de gör. Men sen så har jag den här tapes delen av Facebook som är asrolig där man har asmånga followers och sånt. Men då skrev jag för en fråga, ett förslag på tapes på Facebook. Ja. Det var brudar. Ja, brudar. Ja. Nej, vi har ju fått status här. Ja, shit du... vad jag är virrig. Jag är helt virrig, ja. Men då, och så, ja, alltså, folk som skriver på privata Facebook-sidan, om det är någon som känner mig, som lyssnar, så det är inte det jag pratar om, ta inte illa upp. Ja. Det kan vara det, men skitsamma. Så typ så här, alla skriver ju, antingen så skriver man de här, folk är, man har personer som alltid är negativa. Typ såhär, det regnar, jag måste plugga, jag fick IG på det här, Och det är, alltså de blir man ju asless på. Sen har du de som är nästan tvärt emot. Köpte oxfilé idag. Ska ut och springa snart. Ska ut och springa, är i stugan. Och jag är nykterist. Jag mår jättebra. Jag är ateist. Och man bara, kräks ju nästan på det också. Man undrar lite ibland varför man tycker det är så kul på Facebook. Man är inne där varje dag, flera gånger om dagen och kollar läget. Men det är, jag är mest här för att jag inte vill missa någonting. Men vad ska du missa? Nej, men jag vet inte, om någon gör någonting vill jag inte missa det. Om till exempel... Någon av våra kompisar skriver, nu ska vi ut och festa, då vill jag se det så jag kan haka på. Men alltså, de smsar ju ändå, eller hur? Ja, det gör de ju bara. Och sen, jag vet inte heller varför jag är uppe inne på Facebook. Jag är typ säkert... Man chattar ju. Ja, man chattar, men jag, så här, på riktigt har man ju varit inne på vissa tjejers profilbilder 500 gånger. Alltså. Utan tvekan. Men det är så jobbigt när de har en skitsnygg profilbild och så en där, de ser jäkligt tveksamma ut. Ja... Alltså, men det är på något sätt det som är grejen. Och sen så undrar man ju. Sen så är det vissa som, det här är ganska intressant, sådana tjejer som är assnygga i verkligheten men som har sjukt fula profilbilder. Hur går det ihop? Är de inte medvetna om vad de... De kanske såhär bara, men jag vill inte typ vara så utseende fixerad så att jag har ful bild. Nu ser jag ut och jogga, säger de så. Men sen på Twitter är det så också. Där följer man ju typ, jag följer typ bara kändisar och några kompisar. Det är mycket roligare, för det är mycket mer kändisar på Twitter känns det som. Mm. Det är det som är kul. Jo, det är ju. Men det är, alltså, det är kul på det sättet att man kan följa alla och det är väldigt snabbt på något sätt. Men jag vet inte, alltså Facebook är ändå, har ju lite övertaget på något sätt. Ja, det har det. Det är ganska överskådligt på Facebook. Ja. Du har bilder, du har videos, du har allt så här på Twitter. Det blir ibland lite för ihopklumpat tycker jag. Men på Twitter ska man ju, jag hörde en bra grej. På Twitter ska man skriva vad man gör, man ska skriva vad man tänker. Mm. Det tycker jag är en bra quote. Och på Facebook... på tal om Twitter. Ja. En fotbollsspelare i Manchester United
som heter Ryan Giggs har stämt Twitter för att de startade, eller startade Twitter, att de skrev, folk användare på Twitter skrev om att han hade haft en affär. Och nu stämmer han Twitter. Men han kan ju inte stämma Twitter. Nej, exakt, det är samma sak. Ja, om de säger någonting dåligt om mig på internet ska jag stämma internet. Ja, då får du göra så i South Park när de säger internet. Är som att det är ett stort modem här i South Park. Så här, så har internet lagt ned och så går Kyle och drar ut kabeln, väntar två sekunder, stoppar in och så börjar funka igen. Så här, allt internet är nere och så typ säger de så, det är så sjukt, det är så där, alltså kul. Han bara, how am I supposed to jerk off if I can't watch two Asian dwarfs puke in each other's mouth? Det här, alltså det är ganska sjukt för att... Men det är, alltså på tal om... Porr eller? Ja, på tal om porr. Sjukt lättillgängligt är det nu för dig. Jag undrar så här, om jag hade haft en egen dator när jag var 13. Nu tänker jag, och så insåg jag nu att min mamma lyssnar på det här, men skitsamma. Men om jag hade haft en egen dator när jag var 13, tror inte jag att jag hade gått utanför dörren. Jag hade suttit och runkat konstant. Ja, alltså, jag hade, alltså typ nu så här har man ju ändå på något sätt... Alltså det finns ju där. Men man har... Man har ju inte sett man har ju lärt man, ja. Man vet ju att det finns en, det finns ju, man kan ju ha sex på riktigt, det är bara, men liksom när man var 13 man bara ja, eller hur? Och då var det så exklusivt. Ja, så där, man bara har du porr på din dator? Ja, men varje gång så här, de som växte upp innan internet, de berättade alltså att de gick ut i, alla gick ut i skogen och hittade porr till ner. Ja. Hur många gånger gör det? Sjukt. Hur ja, och varför låg det porrtidningar i skogen? Ja, då går man och slänger på porrtidningar. Och varför slänger man då porrtidningen? Ja. Så. Eller så här, har man, kanske man själv har hittat den i skogen. Ja. Och så får man ha den ett år och så går man ut och lämnar den. Det är någon slags system. Ja. Så här, ja. Honors code. Man går ut och lägger till den nya generationen. Ja. Men, och de fick ju jäkligt dålig porr. Det var ju liksom en sleten bild på någon som hade... Man såg, som man egentligen bara såg till så här, mellangården. Ja. Typ, så det är... Alltså jag läste, nu läste jag bara, jag var inne på SRs hemsida, så stod det att nu kan killar fejka orgasm. Och jag var ju tvungen att kolla in det. Och det är tydligen så, när man kommer, så om du stoppar två fingrar och trycker på mellangården. Alltså mellangården är ju mellan pungen, alltså kulorna, och anus, alltså analen. Och du ska trycka där, det är där typ hela någon slang går, antar jag. Eller vad, sädesslangen. Om du trycker där så får du inte ejakulation, eller vad det heter. Det roliga är nu att... Men då säger jag, det är farligt. Ja, för att prostatan sitter i samma veva. Det går tillbaka in i upp i kroppen och så kan det bli någon sån här inflammation, tror jag. Nu tror jag det är väldigt många som sitter med handen nere i byxan och känner efter, kanske. Ja, what is this? What's this all about? Is that my saddest? Everybody has had an uncle that has taken you in a closet and... Oh, what's this all about? What? What's this situation? Vad mer ska vi diskutera? På tal om Facebook som vi... Det hade jag förberett på tal om Facebook. Men det är ju för att vi ska prata om... Ja, precis. Vinnaren, förra veckan sa vi att vi ville ha... Vi diskuterade en film om en mördare som taggar personerna på Facebook och grejer. Om ni inte hört det, gå och lyssna på det avsnittet. Då vill du ha en titel till den här filmen. Och den vinnande titeln är Social Death Work. Ja. Ganska bra. Och det är Edvard Mattsson som har skickat in så. Edvard Mattsson. Ja. Men alltså, jag måste ju säga att vi har fått sjukt många förslag. Ja, det är imponerande. Faktiskt, det är många, många som skrev da to the Facebook killer. och många så här. Men Social Death Work, det tycker jag är kort och koncist. Men så. Alltså, det räcker. Det var någon som hade varit kreativ och så här, unsocial network och sånt. Det är också ganska kul att se. Ska vi ha någon ny? Men vad är porr, alltså man, vad är porrtiteln på social... Ja, vi kommer fram till det. Social network. Alltså, det finns ju alltid, på alla stora filmer kommer det en porrversion. Ja. Alltså så här. Är det nästa vecka så här ligger? Ja, vad är porrtiteln? Om nu det görs en social death work och efter social death work görs det en porrversion utav den. Vad heter då den? Så mejla in till tapespodcast. Alltså, för att göra det, om man, för att ha ett exempel, så The Gladiator. Ja. Den porrtiteln är ju Gladiator. Ja, och Saving Private Ryan, Shaving Ryan's Private. Exakt. Såna grejer. Så skicka in det till tapespodcast@gmail.com. Ja, Armageddon också är otrolig. Vad heter det? Armageddon. Shit, ja, det är bra. You've been a naughty boy.
Och nu så ska vi gå vidare. Vi bad ju er skicka in dilemman också. Och vi har fått ett par stycken. Och det är framförallt, vi tog ut ett här som var intressant. Det var från en kille som ska konfirmera sig. Och han är en lucky son of a gun, för det är bara tjejer i hans konfirmeringsgrupp tidigare. Och han vill ju nu veta hur han get it on med dem, så att säga. Han vill ju... Ja, men konfirmerade du dig? Ja, gjorde det? Givet. Gjorde inte jag. Jag ville bli, men det är märkligt. Alltså jag så här, efter, eller så här, jag tänkte så här, varför ska jag göra det när jag bara skulle göra för att få presenter av min far eller min mormor. Mm. Min mormor tyckte ju att jag skulle göra det definitivt. Mm. Men jag, alltså, nu är inte jag överhuvudtaget så här, alltså jag är verkligen inte kristen eller någonting sånt alls. Titta inte på mitt nya smycke. Han har precis köpt ett kors som han sitter hängt runt halsen och säger. Ja, men det är coolt. Men det har jag inte för att jag är troende eller någonting. Men jag vet inte, jag var som, då tyckte jag att det var konstigt och korkat att jag skulle gå och lära mig läsa och bibel och skit och sådär. Mm. Sen typ när alla kom hem från det där läget så bara, jag var typ värsta typ knullpartiet, alla låg typ. Jag bara, men vi hade så här fredagskvällar, då hade vi konfirmations...